Hej och välkomna till en kväll för Börje. När jag lyfte luren till Pia för lite mer än 7 månader sedan, då kunde vi aldrig föreställa oss att vi skulle ha en sån här stor gala tillsammans, alla vi som är här. Så det känns helt fantastiskt. Karin Karlström heter jag, initiativtagare till den här stiftelsen och ska hålla den här kvällen ikväll tillsammans med Stefan Borg. Och nu tänker ni så här, Stefan Borg, jag hörde Mille här nere, han sa, Karin, är han utrikeskorrespondenten? Vad gör han här? Och det är det ju. Så Stefan, vi börjar med dig. Varsågod och berätta. Ja, tack så mycket. Ja, jag var ju en av väldigt många som naturligtvis följde Börje Salmings framträdanden i Toronto och här i Stockholm. Och jag blev enormt imponerad av hans mod och hans styrka att göra det här. Men samtidigt så var det så väldigt sorgligt det vi såg. För vi visste att det fanns inte någon återvändo. Och det tog mig väldigt hårt. Jag kunde inte hålla tillbaka tårarna. Och jag spred det här på sociala medier. Och sen så hände det saker där. Så nu blev jag inbjuden att jobba med den här stiftelsen också. Jag kommer från en hockeytown. Jag kommer till och med från rätt stadsdel i den hockeystaden. Jag kommer från Brynäs. Jag är uppväxt där. Men Karin, du som nu var med och hade initiativet här. Hur gick det till? Hur gick bildandet till? Ja, men det var så här. När jag fick höra om att Börje blev sjuk så tänkte jag så här att han är ju en person som har gjort så otroligt mycket för så många. Både stora sammanhang och mindre sammanhang. Tänkte så här, då är vi ju många som kan ge tillbaka. Så klurade jag på det där så tänkte jag, men jag ringer Pia, Börjes fru. Och så ringde jag och så säger hon, det där är superbra, vi har pratat om det där. Vänta Karin, så sätter jag på högtalartelefon. För Börje sitter här. Ja, så pratar vi. Och så insåg vi att Börje och Pia hade också jättemycket tankar och idéer om vad den här stiftelsen skulle kunna göra. Så kände vi så här att då finns det liksom ingenting att vänta på. Så då var det väldigt fint. För då var Börje med, han var ju väldigt engagerad där i början. Så han var ju med i allt från att välja logga till vårt första styrelsemöte. Och det har varit väldigt starkt för oss som var med där. För då blev det också så tydligt för oss. Dels hur den här sjukdomen, hur den eskalerade väldigt snabbt och bröt ner. Och sen också att vi insåg att det här arbetet är väldigt viktigt som vi gör. Och vi har ju gjort en väldigt snabb resa. Och det är ju inget vi hade klarat av själva såklart. Då hade ju liksom Niklas varit utarbetad. Så vi har ju våra ambassadörer som är otroligt viktiga för oss. De hjälper oss att bära ut vårt budskap och sätta lampan på det här ALS-arbetet. Och ikväll, och sen familjen såklart, familjen, utan ert engagemang så hade vi inte heller kommit någonstans. Så ikväll, då kommer vi få höra olika berättelser från Börjes vänner. Och ni kommer också få en förståelse för vad vi som stiftelse nu är på väg. Nu när vi tar nästa steg. Vi ska titta på en liten film. Jag var nämligen hemma hos Pia Salming. Och vi gjorde en liten intervju där med henne som vi kan spela upp här. Jag har varit borta och solat och badat och kört mindfulness och bara gått in i en liten egen bubbla och tagit lite paus från livet så gott det går. Och det har varit jätteskönt. Game for Börje i Gävle var ju väldigt omtumlande tror jag för alla som var där. När du tänker tillbaka på det, vad är dina starkaste intryck från de dagarna vi var i Gävle? Men det är självklart starka intryck, det är flera delar. Det är ju att det var så många människor som fanns där och som ställde upp allt ifrån Brynäs och Toronto Maple Leafs som kommer dit med alla sina spelare. Sådana som börjar spela ihop med som kanske inte har varit som vi har träffat när jag varit på Hockey Hall of Fame. Men som är jättenära vänner till honom som jag inte har träffat förut. Det var otroligt starkt för mig.
Men den absolut starkaste symboliska känslan är ju när, när fanan med hans bild åker upp och John Henrik jojkar. För det känns så starkt som att han var där. Och också så känns det också så också svårt. För att även om jag vet att han inte kommer tillbaka, så kändes det ändå så definitivt när man stod där och visste att den här galan var och hans fana ska hänga där hela tiden. Men också glad att han får hänga med sin bror Stig där uppe. Det kändes bra att de är tillsammans. Och det tycker jag var fint av Brynäs att göra det. Och så kände vi allihopa hur otroligt starkt stöd det har kommit både från de som var i Gävle och på många andra sätt. Mm. Vad säger du när du hör talas om och du ser vad, hur människor reagerar, donerar och annat till stiftelsen? Alltså om man kollar fundament, alltså från grunden, och vi kollar stiftelsen som vi skapade, ju Karin då som startade, sen hade ju hon kontakter. Och hela tiden så har ju alla dessa fantastiska människor som har blivit våra ambassadörer, som inte har tvekat en sekund. Och vi känner också att folk gör det här av ren glädje. Det är det som är så härligt. Vi behöver inte jaga, vi behöver inte tjata. Utan vi märker att det här är genuin intresse från människor. Vilket gör att man blir så himla varm om hjärtat. Och jag vet att Börje hade blivit så superglad. Det känns jättefint. Det här är ju också verkligen Börjes stiftelse. Han var ju själv med från början. Mm. Och tanken är att det här är en stiftelse som ska verka i Börjes anda. Mm. Hur försäkrar vi oss om att det blir på det viset? Jag kan ju bara utgå från den tiden som har varit. Och jag har ju hela tiden en dialog. Vi pratar ju inom stiftelsen. Så fort det är någonting så blir vi i familjen tillfrågade. Och vi diskuterar saker och ting. Och jag tycker hela tiden att först och främst så är det människor som Börje tycker om. Som han står bakom. Bara det gör ju att det känns som hans stiftelse. Det betyder mycket. Och det är början då. Mm. Det här är också en stiftelse som ganska snabbt har fått in rätt stora pengar och har redan ganska stora resurser. Och redan i år så kan vi dela ut pengar till forskningsprojekt till exempel. Mm. Hur känns det för dig? Alltså jag läste ju det här jobbet som Uffe har gjort. Och det är ju de som ska hjälpa oss med de som söker anslag. Och jag känner sån tillit. Det är så proffsigt gjort och det är... Jag blir så glad att vi redan nu kan börja ta emot anslag. Och det är ju tack vare de personerna och framförallt Uffe då, som sitter i den sitsen som ska hjälpa oss. Så att, och att det har kommit in så här mycket pengar. Man kan ju aldrig förvänta sig någonting. Man kan bara drömma om saker och ting. Men jag känner ju att den kärleken som Börje har gett under hela sitt liv till folk. Den här ovillkorliga kärleken. För han begärde aldrig någonting tillbaka. Den har liksom kommit tillbaka, förlåt. Jag blir så här lite rörd. Den har kommit tillbaka liksom. Och därför känns det så kul att jag tycker att vi får de här pengarna till stiftelsen så vi verkligen faktiskt kan kavla upp ärmarna och vi har lite muskler nu, vi är att räkna med. Visst är det fantastiskt, det är nästan 280 människor som sitter här och alla har kommit hit för att de vill hedra Börje och stötta stiftelsen. Jag har faktiskt haft äran att gått runt och fått skaka hand och krama och träffa jättemånga utav er. Jag kommer inte komma ihåg alla namn, men jag är supertacksam för att allihopa, envar som är här ikväll. Tack snälla. Mm. Ja. Nästa kille som vi ska få lyssna på. Det är en kille som han var med i min podd och då tänkte jag så här, jädrar vad han är snabb och han var klok och han var, kunde förflytta grejer och hålla ihop saker. Ett riktigt ordförandeämne. Så vi välkomnar upp Rickard Josefsson, stiftelsens ordförande. Vad tänker du så här nu? Nu har ju stiftelsen varit igång dryga halvåret. Vad är din känsla nu? Min känsla är ju att stiftelsen har ju en sjuk viktig uppgift.
och vi gör roliga saker. Vi har haft Game for Börje. Det är både glädje, allvar, sorg och allting runt Börje Salming som jag själv inte hade förmånen att känna, även om jag träffade han i höstas. För att jag ville att Pia och familjen skulle tycka att det var okej att jag blev ordförande. Men det är ju egentligen nu arbetet börjar. För jag tänker mycket på vad Börje skrev. Han skrev att stiftelsen finns till för att hjälpa till så att ingen annan drabbas av den här skiten. Och det är det vi är här för. Samla in pengar 2 maj, ge pengar till forskning. Så det är så otroligt viktigt. Och alla människor jag träffar pratar ju om Börje som generös, empatisk, gjorde mycket för andra. Och det där ska vi se till att det lever vidare. För jag är ju hockeynörd. Jag växte upp på 70-talet med en jätteplansch på Börje Salming ovanför sängen. Och han gick många tuffa duster. Han var större som människa än som spelare. Men det är ju helt fantastiskt att han efter sin tragiska bortgång nu tar sig an, och jag är övertygad om, kommer besegra ALS. Det är ju bara han som kan göra det, och vi kommer hjälpa till. Och vad ser du framåt då? Nej, men det handlar ju dels om events som det här. Sen handlar det om att få in de här månadsgivande, de här människorna som vi tittar. Jag har tillgång till bankkontot som swishar 100 kronor, och jag ser att det är samma människa som kanske swishar 100 kronor i slutet.